Nu finns det ju ishockeylirare. Och så finns det tuffa ishockeylirare. Och så finns det bröderna Salming. Börje och Stig, välkomna. Ja, tackar, tackar. Tack, tack. The King kallas du för. Ja. Hur kom det? The King, det kom... De kunde inte säga Börje egentligen där borta. Och i Toronto? Sen, ja, inte där, för det var det BJ. Men sen King kom egentligen från reta som mig. Men de frågade mig, King of Sweden, det är väl du det, sa hon. Nej, så det är King. Det är ju kungen i Sverige. Liksom. Vi har en kung i Sverige. Nej, det är du som är kung. Det skulle vara. Så det var det. Så startade det. Ja, känns det stort? Nej, då var det väl lite... Då förstod man att de jävlas med en lite grann. Men sen när de började kalla mig för King, så det är jävligt kul. Du heter det när du är borta i Kanada, alltså? Här kommer du King. De närmaste killarna. De när de säger en så här, King, hey, how you doing? Så det är jättekul faktiskt. Ja. Och Stig blev Stygga Stigge. Ja, märkligt. Men, är det märkligt? Ja, märkligt. Ja, det var faktiskt Sture Olsson på Aftonbladet som myntade det vid något tillfälle. Och det var ju också mer så där skämtsamt när man träffades och han höll på att retas med en. Så att, det är därifrån det kom. Men visst är det ganska bra, för du kunde vara stygg? Ja, det hände väl. Det är väl bara att man får erkänna det. Ja, det är lika bra att göra det. Ja. Vad har du att säga om Börje? En jävligt snäll brorsa för det första. Och vi har ju numera väldigt ofta kontakt också sen Börje kom hem från Kanada. Under Kanada-tiden så var det lite bökigt och med dyrt att ringa och så vidare. Va? Så att, och jag höll ju på med hockeyn själv här i Sverige då. Mm. Så att, nej, men vi har, tycker jag, en jävligt fin kontakt nu med att vi är iväg och fiskar och har trevligt tillsammans. Så träffas varje gång vi har, jag åker ner till Stockholm och börjar komma upp i Gävle någon gång då och då. Vad får ni för fisk? För fisk, ja. Bara öring och röding. Var är ni då någonstans? Uppe i Kiruna. Ovanför Kiruna då. Gillar du att fiska? Vad sa du? Du gillar att fiska? Ja. Det är en kombination där liksom att gå upp och... Vandra och fiska och jaga. Det är det som är sköna. Sen att man, det är klart, det är grädden om man får fisk och man får skjuta någonting också. Det är det som är skönt. Och när jag ringde dig för ett par dagar sedan, då stod du och gjorde ordning fisk. Är du kock också? Ja, det här med fisk har väl hela tiden varit med mig faktiskt. För jag tycker om fisk för det första. Mm. Och så sedan göra det på lite eget vis då med... Jag tar väl med mig lite grann av det man gjorde i skogen då, så att säga. Ja. Och grillar och röker fisk ibland. Va? Gott. Tycker gott. Det är kul. Ja, det är gott. Ja, det är gott. Ja. Vad har du att säga om Stig? Ja, det var en... Jag tänkte säga en ful jävel på isen om jag tänkte så. Men nej, han var fulare än mig i alla fall på isen tycker jag. Nej, men också en snäll kille. Som har väl skött om mig egentligen för att jag var yngsta brorsan. Ja. Och det har väl inte varit bästa nästan alltid, men... Nej, men jag kom ner till Brynäs till exempel, då var det ju han som skötte om mig. Jag kom ner som en ungspoling och han var gift och så här. Och jag gjorde väl lite andra grejer, tänkte jag säga. Gjorde du det? Ja, så fick vad jag inte själv. Vad gjorde du då? Nej, jag var väl ute och hade lite kul då, om man säger så. Och han var familjefar. Ja, ja. Jag skulle försöka gå skola också. Ja, ja. Jo. Ja, ja, men det kanske vi inte ska prata om skolan. Det gick inte så bra det. Men, nej, men han har tagit hand om mig, kan man säga. Mm. Som särpappa har jag läst om att du har kallats för Börje. Ja, ja, jag har väl kallat det. Som, i och med att vi tappade pappa när vi var 5 år. Så. Ja. Eller jag var 5 år. Ja. Så nej, han har väl tagit hand om mig och det är väl det som har varit skönt, att man har haft Stigge. Ja. Sen vet jag inte om jag har hjälpt han så mycket på vägen. Ja, det har du gjort. Ja. Alltså, vad absolut. Har han gjort för dig då? Nej, men jag tycker Börje är ett bra bollplank och prata om saker och ting och har väl hjälpt mig också vid vissa tillfällen, så att helt klart det är ömsesidigt tycker jag. Ja. Det är väl så det ska vara med bröder. Ja, det är det väl, bröder emellan. Och bägge brorsorna här är ju av samiskt ursprung. Jag tror vi ska kunna titta på någon där. Ja, där Börje. Vad har ni gjort där Börje, nere i regeringskansliet? Ja, när jag har hjälpt samerna, egentligen idrotten som samerna har där uppe. Det tror inte många som vet att de har idrott. De har en egen idrott? Ja, de har ju lite annorlunda idrott. De har ju också hockey och fotboll och handboll. Inte handboll kanske, men sen har de mycket annat som de har haft i alla år. Då. Det är kassalass och olika saker. Och det är väl det de kämpar för. Och det finns ju inte någonting i idrottsstyrelsen. Det finns ju inga pengar för sånt. Och det är väl det jag har hjälpt dem att vara in och försöka hjälpa dem. Man kanske
ekonomiska medel. Och bevara alltså. Kanske. Ja. Du har gett dem ekonomi. Alltså, ja. Och det finns ju ingenting för samerna egentligen. Nej. Vilket är som ursprungsfolk egentligen som har börjat egentligen haft det i alla år. Men. Så det var faktiskt lite kul att få vara med och hjälpa dem lite. Sen om det kommer hjälpa, det vet jag inte. Nej. Du har ställt upp i alla fall. Ja, jag har ställt upp. Ja. Är du intresserad av samernas historia? Jo, då, det är jag ju. För att om man säger att man född och uppväxt i Kiruna så då är ju någon, det är ju en del av Kirunas historia och allting det här. Och vi har ju även kontakt med några samer som bland annat då när vi har varit uppe och fiska här så har vi fått hjälp att vara i deras stuga och så här, renskötarnas då. Jag läste någonstans att ni skulle vara födda i Salmi utanför Torneträsk, men det är fel, ser ni. Ni är födda i Kiruna. Vi är födda i Kiruna. Ja. Och Stig alltså född 1947 och Börje 1951. Hur var barndomen, Börje? Det var väl bra. Jag tycker vi mådde jäkligt bra där uppe. Om man tänker idrottsligt sett så bodde vi 100 meter från hockeyplan, idrottsplan. Jag menar, det var där man bodde. Och, menar, mamma hade säkert en tuffare tid. Liksom. Ja. Pappa gick bort när jag var 5 år och Stig 8 år. Så. Men jag tyckte vi mådde jäkligt bra. Vi hade det hur bra som helst. Vi kan titta på några bilder ur Börje Salming, the King. Helt anspråkslöst. här har vi, känner ni igen den här? Det är nummer 21, The King, BJ. Här är han bara några år. Och bläddrar vi vidare så tittar vi, vad hade vi, mamma Karin med bägge brorsorna. Där har vi dem. Så såg de ut på den tiden. Men Stig, det var väl Kiruna. Det låter kallt och mörkt och eländigt. Ja, det är klart. Alltså, vintertid så är det ju så naturligtvis. Då är det ju inte mer än 4 timmar som det är någorlunda ljus så att säga. Ja. Men med sommartid så har man det väldigt fint. Och speciellt våren. Ja. Så att jag själv ska åka upp nu med frun upp till Kiruna 14 dagar här i vår. Och åka skidor och njuta av vårvärmen, hoppas jag. Är det skönt att komma hem? Ja. Det är ju alltid roligt att få liksom träffa lite folk och samtidigt få uppleva, om man säger då, naturen och de här ställena som man har varit på som grabb. Så att, nej, men det är trevligt. Ja. Hur gammal var du när du stod på is första gången? Jag brukar säga att det är vid 6 års åldern, tror jag. Ja. Det var väl då när jag fick dina gamla grillar. Ja. Det var så. Det fanns inga nya grillar på den tiden. Jag fick allting han hade använt. Ja, därför har det gått så bra också. Ja, allt var inåt. Ja, jag inåt. Det var lätt för mig. Ja. Nej, men de var väl något nummer för stora också. För det var ju 3 år äldre än mig också. Men det var väl vid 6 års åldern. Ja. Kände du direkt då när du kom ut på isen att det här är mitt hem? Nej, inte. Men man bodde ju där på Matto och Järvidas plats. Det var ju där man bodde hela tiden. Ja. Jag menar, det var ju morsan skrek när det var mat och direkt från skolan, mamma direkt ut med grabbarna på isen. Så det var ju fantastiskt kul. Och sen var det ju vinter. Vinter hela tiden. Det var ju lång vinter. Gillar du det? Mycket snö och allting. Ja, jag tyckte det var skitkul. Ja. Tycker du om snön och kylan och sånt också? Ja, det gör jag verkligen. Det är, jag höll på att säga, det sämsta tycker jag med väder, om man nu ska välja väder, det är väl det här som nollgradigt och blött och... Ja. Nej, då är det bättre med en 10 grader kallt. Och... Men Stigge, du hade stått på is några år när Börje kom stapplande, va? Nej, till Gävle. Nej, i Kiruna. Ja, i Kiruna. Ja, då, nej, men... Jag tror att det kanske skilde något år, va? Ungefär. Va? Där någonstans skulle jag tro att det... Något år skilde det väl. Så att, för sen så följdes det väl åt med de här nära grannarna då som, vi var ju ett gäng som höll på att spela på gatorna där och hade våldsamma turneringar naturligtvis. Alltså, det var våldsamt redan på den tiden. Ja då, det var det. Jo, men det var det som var bra. När de stängde lysen av Matti Örby, först då hade de i hallen, där fick man inte vara så mycket, men då var det ju på bandyplan där. Ja. Och då delade man jobb och spela och raka banan och ploga banan. Och sen när de släckte det, då var man på vägen. Ja, och då var det vet man kunde man kunde lira på vägen också, ja. Ja, då spelade man hur mycket som helst. Och då var det landhockey. Och sen då ända finns det mörkna där också, tänkte jag säga. Och då, eller morsan skrek då, in! Det var klockan 9 eller sånt där. Eller hur? Det var full fart hela tiden. Ja, och då nämnde jag. Men det var ju det som var sköna med vintern där uppe, tycker jag.
Ja, och den fick du ju i Toronto sen också. De har ju också en tuff vinter. Ja, ja, vad fan. Var det bara ishockey som gällde? Du sa landbandy och... Nej, jag spelade handboll också. Handboll, jag spelade handboll, så jag sprang ju från träningarna från handbollen till hockeyn. Ända tills jag kom med i A-laget då. Ja. Och då hann man inte med det. Alltså. Nej. Men det var jäkligt. Hann du med plugger då? Jo, det måste man säga. Man har ju barn som är i skolan, måste man säga det. Nå, det var väl si och så med det också. Jag tyckte det var... Jo, då hann man med. Så man klarade väl av. Det var väl ingen sån här betyg inte. Men det var så man klarade. Man gick väl igenom. Man fick väl godkänt. Mm. Hur gick det för Stig i plugger då? Ja, det var väl hyggligt. Men det är väl så här tror jag i alla fall att när man håller på med idrott och älskar idrott så tror jag att man har en helt annan känsla för att koncentrera sig för att få göra det man tycker är roligt också. Så då var det ju att jag tror man koncentrerade sig väldigt när man gick i skolan för att få känna att man hade lugn och ro att gå iväg och träna och spela och göra det. Hade du bättre betyg än Börje? Nej, vi har väl aldrig jämfört. Nej, det hade han säkert. Vi hade inget bra betyg. Det är väl likvärdigt. Ja, ja, kanske. Ja. Jag får säga så här att den största hyllningen för en svensk idrottsman jag någonsin upplevt, jag har varit med en hel del, den fick jag uppleva 1976 inför första matchen i Canada Cup i Maple Leaf Garden i Toronto. Tre kronor presenteras och så här ser det ut när Börje kommer ut och de har ropat ut hans namn. Här ska vi se här. Jag vet inte om vi hör när jublet börjar. Det har väl hänt så mycket här. Så det är där ska vi... Bra grejer, du ser, du åker. Här, nu börjar på att braka loss här, Börje. Ja. Det är sant också här. Ja. Han reser upp. Han står upp. Ja. Här vänder Björn Johansson mot Salming. Och så går Börje Salming, publikfavoriten. Gör det första svenska målet i turneringen på ett direktskott. Ja, det var ju roligt att det är just han också som... Så blir det någon bråk här? Vad är det här för någonting? Och vi såg där hur pucken gick, var lugnt och fint de spelade. Och där kommer han också. Det kommer roll. Vad är det ni bråkar om, grabbar? Jag vet inte. Det är väl, jag kommer inte ihåg vad han hette, den där backen. Ja, jag tror att det är Lonen. Det är Nenia, som alltså, du känner väl. Ja, Lonen var på någon framför målet. Ja. Det var ingen var framför målet. Det var väl ett sätt att försöka markera igen efter vad jag kan förstå. Ja, det var jag. Men där är det Börje som drar bort Stig, va, från den här situationen. Är det inte så? Eller ja, men Stig kommer efter mig. Men grabbar, eller Börje, det här måste ha känts nog fantastiskt. Ja, men inte då, inte. Inte? Nej. Du såg nästan lite generad ut. Jo, men det är det var liksom. Det är, först spelar man mot USA, de spelar man i vanliga fall mot. Mm. Och killarna spelar i NHL, så det, så det var lite pinsamt egentligen. Först hade jag tänkt liksom att nu spelar för Sverige, för de är ju så patriotiska där borta. Mm. Och tänkte jag, nu kanske de buar en för att man spelar Sverige. Då. Mm. Men så var det ju inte, det var det tvärtom. Och sen, vad fan är det som händer? Och det var därför man snurrade lite grann. Jag tänkte, vad fan, måste vi sluta någon gång? Ja. Och det var lite pinsamt först. Men så här efteråt, när man har fått se det som nu till exempel, då är det ju jäkligt kul. Och sen när alla kommer att säga efteråt. Och när ni kom efter matchen och liksom alla så var... Och jag tänkte, vad hände egentligen? Ja. Mm. Så ni var väl mera, liksom, tyckte det var roligare nästan än vad jag gjorde. Mig röst i. Gjorde du inte det? Mig röst i. Det kändes jäkligt bra naturligtvis. Men då var man ju laddad för matchen. Så det var inte så liksom man tänkte, nu ska man få en standing ovation. Precis inte. Mm. Utan det var ju så. Ja. Så men visst var det en känsla som idag när man ser dem så känns det jäkligt. Ja. Och så går du ut och gör mål direkt. Ja, man har tur att få skicka i en jäkel också. Kommer du ihåg det där, Stig, också? Ja, herregud. Jag tror inte att det var någon i båset som inte kände något konstigt. Alltså, vi var tagna av stundens allvar, verkligen. Ja. Var du stolt över brorsan? Ja, verkligen. Det kan jag säga. För att... jag tror inte det var någon i båset heller som riktigt förstod vad det här handlade om riktigt. Utan vi satt där och funderade, tror jag. Och man kände faktiskt att det här är något stort. Vad det är. Det är man med Rolle Ståhl som refererar. Ja, det är Rolle och Lars. Ja. Nej, Rolle och Arne är det. Ja, de har ju inte heller. Liksom, man hör ju, va? De står upp. Liksom. Man hör ju så här, det är roligt att höra dem. Men alltså, ska vi komma ihåg att det här är ju bara några sekunder. Det höll ju på i minuter. Ja,
Det är så det går. Om 100 år så är det en timma som går. Men det var en bra stund i alla fall. Ska vi ta och titta på Stigge här då, när han skjuter sitt Brynäs till vinst i SM-finalen mot Västra Frölunda. 1980 är Stig, va? Ja. Och Stig Salming gör 2-1. Ja. Ja, det är en indianare i Frölunda-solen, va? Ja, Esbjörs, min landslagskompis. Är det det? Ja, det är det kanske. Serverade där åt mig. Ja. Ja. Jag vet inte. Vi kan titta på det här för att se exakt hur det går till här. Det där är Esbjörs, alltså i grönvitt där, ja. Ja. Och Västra Frölunda, ja. Och så lägger han upp den och ska lägga han till. Vacken. Och skjuter ett slagskott till höger om Benno Westblom. Jag var skadad där riktigt ordentligt. Var faktiskt. Du det? Ja, jag hade fått nyckelbena, det släppt upp på axeln. Va? Så att jag var ju tejpad och sprutad och vet inte allt. Så jag var ju liksom lite skraj när de hoppade ut där och skulle på med spelarna där så i hörnet. Så att när de skulle fira det där? Mig, ja. Det var där, men det var ingen riktigt slag. Nej, jag såg det. Sköt en halv slappare nästan. Så. Ja, jo, men den sitter ju fint. Ja, då för 17. Det var trevligt. Ja. Det. Du hade, vad är det, 6 som guld, ja? För Brynäs? Ja. Är det klubben i ditt hjärta? Ja, men det, så är det ju naturligtvis. Varför blev du aldrig proffs? Nej, först och främst så var det ju så få spelare som kom sig iväg också. Och när läget kom för mig, då erbjuden ska vi säga, då... Jag hade ju 2 barn och kände mig ganska stadgad i Gävle och så sedan... Vad sa du sånt innan? Nej, du är på bygga också, samma del. Ja, det var väl i och för sig man kunde ha löst. Men det var det att det var ju delade kontrakt och det var ju då jag pratade mycket med Börje och Börje avrådde mig till att kasta mig på det. Kanske det kändes för otryggt. Men varför det? Du som gjorde sin succé? Nej, men så här är det bortom... Ja, nu är det väl också så. Om man delar kontrakt och åker man i farmarlaget, då får man så mycket betalt. Och så kommer man i stora lager och är högst upp då. Ja, då har man så mycket betalt. Så åker du ner, då har du ju nästan ingenting. Då kanske du har inte betalt alls. Nej. Men var du rädd för att brorsan inte skulle platsa? Nej, inte så. Utan jag bara sa som det var. Men det visste inte han om heller. Liksom. Så jag sa bara, så kan hända. Om Nej, men det var ju en trygghetsfaktor som... Ja, just det. I VH. Alltså. Ja. Ja. Sen kom det året efter, var det det här Birmingham Bulls. Det var också ett VH-lag. Men var inte det samma lag då? Som de gick omkull, tror jag. Ja, det kanske. Ja, det är något sånt. Eller om de flyttade. I alla fall som de försökte. Men jag... Nej. Ångrar du dig? Nej, definitivt inte. För jag vet inte. Men när det var eftertanke så fanns det en hel del sådana spelare typer som jag var. Så att det är säkert... Jag tror undrar att jag om inte du hade varit elakast i NHL också. Ja. Men han var ju raggare förut, så han kunde nog ha tagit en avsikt. Han raggare? Ja. Jo, han var lite raggare. Har du kört bil som raggare? Nej, men då åkte vi ner. Nej. Jag hade någon kompis som hade bilar i Kiruna. Det han får. Det fanns det inte råd med. Ja. Han var på Folkets Park och slogs också mycket. Har du slagit på Folkets Park också? Aldrig behövt. Titta ner då. Du, dina svarta ögon, Stig. Kan vi se dem bakom brillorna där? Kan du plocka fram dem idag? Nej, men de är borta nu. Är de borta? Med ålderns rätt. Vet du. Jag är bara snäll idag. Ja. Men du, jag kommer ihåg, Stig, när vi började med Katowice, 76 VM, då hade du en kubbning med Lou Nanny. Ja, han var ju kapten för det laget då, som var över då och spelade VM. Och de hade ju några andra juveler där som inte var speciellt trevliga. Och så han kom faktiskt efter den där matchen då, när det här hände, när vi blev fight där då, så var det en av de spelare som kastade sig på mig bakifrån och slog ner mig. Och så han bad faktiskt om ursäkt. Nej. Så att det var lite märkligt, hans agerande då 3 månader senare i Canada Cup, så vart man lite konfunderad. Alltså, man förstod ju att det här är någon, de försöker göra någonting mer. Det är Lunani du snackar om. Så att där då kände jag igen honom direkt när vi spelade då Canada Cup-matchen, och han kastade sig över någon av spelarna för att bara markera och tjorva till det. För att, ja. Det var då du skulle skydda Börje? Ja, skydda. Det var väl liksom att vi hade pratat för att vi skulle inte bry oss. Va? Inte bry oss. Utan försöka hålla oss. Tänka på det vi skulle göra. Stig, det här Katowice var ett ruggigt slagsmål. Ja, det blev ju så. Och... Ja, det vart ju lite jack på varandra ett tag. Va? Men var inte det för att du var den enda som kunde liksom ge tillbaka, så det visste de? Eller?
Ja, det var väl att han hade kört på någon spelare. Han hade kört på någon i mittzon som i början på matchen som de fick bära av. Och det där var väl inte bra då. Så de skulle väl markera då. Ja, du var upprörd en lång stund efteråt. Jag kommer ihåg intervjun jag gjorde med det där nere. Ja. Du sa att jag får tag på honom flera gånger, sa du. En annan som vill ha tag på Stig här, det är ju den här gamla liran som vi nu ska få träffa i den här lilla intervjun. Well, Phil, what do you say about the Swedes as hockey players? I love you in Sweden. Yeah, I know. I like them. I like them personally. I always thought that they were always good hockey players. I had nothing against the Swedes. Playing against them, there was only one guy that I had some words with, and if I ever see him anywhere or play against him, I'm going to keep having the words with him. And if I ever play against him, he is one guy that I'm going to try to get. And I don't have to say who he is. He knows who he is. But the rest of them are fine. They're great guys. Well, you have been quite critical against Swedish hockey players before. No, just one. I told you, just one. The rest of them are good hockey players. I like the way they play. They're smart, intelligent hockey players. I did a hockey school in Sweden years ago. I had nothing against any of them except for one. And I'm not going to be a hypocrite and say no. I don't like them. And if I ever played against them, I'm going to get them. Det är ordriga visor, Stig. Ja. Och det är det jag menar. Mm. Ja, men på något vis så känns det som att han har glimten i ögonen där ändå. Du tycker det då? Ja, jag tror. Han sa så här åt mig, förstår du, för att jag hade ju fått reda på förr att det var det han var ute efter. Att, säger du namnet på den jag är ute efter så kommer jag bryta intervjun. Mm. Jag ska berätta, men du får inte säga namnet. Så att han kanske hade lite respekt i alla fall. Ja. Ja. Men det var, du slogs du inte med honom? Det var 77 i Wien, Stig. Det började redan i Göteborg faktiskt. Ja. Och det upprinnelsen var samma sak där. Att jag körde på en spelare där i första perioden som de fick leda ut. Och det där var ju inte populärt. Va? Vad märkligt! Ja. Så att då var ju faktiskt Espo på med det flera gånger och började tjata på att jag skulle ha fight och det var hit och dit. Så jag pekade bara på klockan. Det var ju 4-2 ledde vi, men det var slut. Och det var ju ett jädra rabalde där. Vad sa han åt dig då? Nej, det var ju att han... Ja, det var ju chicken sweet, så det var ju alltid jag höll på att drilla på. Jag brydde mig inte. Nej. Och det var väl det som var problemet, att han inte fick ner oss. Men de här killarna som är här över och spelar i Europa när de spelar VM, de var ju inga tuffa killar egentligen. Nej. Det var ju sådana som kunde spela hockey så fick komma med i VM-lagen. Det var inga slags kämpa egentligen. Nej. Men då var de ju tuff, jäkligt tuff. Och liksom, då var de kandensade, det vet ju de är ju födda. Mm. Då ska man komma och visa att vi är Kanada. Ja. Men VM 77, där hade de ett busgäng. Jag vet att Carol Vadné skadade Kent-Erik Andersson svårt. Mm. Kommer du ihåg situationen vid sargen där? Ja. Och så gick de inte och kastade in klubbor i ert omklädningsrum? Nej, inte i vårat omklädningsrum. Men det var ju faktiskt så att jag hade ju pratat med Börje precis innan vi åkte iväg på VM. Just efter den här matchen då Börje sa att Espo, det är ju... jag höll på att säga feg, men han var ju ingenting att bry sig i. Och så att vi hade liksom haft en liten diskussion om de här spelarna. Och så att det var ju lite märkligt, men alltså deras uppträdande i Wien, det var ju inte speciellt trevligt, det får jag lov att säga. Den här episoden som du pratade om, det var ju att ryssarna skulle ju spela, Sovjet skulle spela mot Kanada på kvällen och de hade uppvärmning efter tiden efter varann. Och de första spelarna i Kanada gick och öppnade dörren medan ryssarna satt och bytte om, satt i underkläder där inne. Så vände de på klubben och skickade dem med knoppen rätt in i. Bland spelarna inom kretsrundbanan. Men sjuka när de kommer över sådär liksom. Men Esposito till exempel, han har ju aldrig slagit sig i Kanada, i NHL. Han slogs ju aldrig, han var ju målspottare, han slogs ju aldrig. Han var ju aldrig tuff eller sådär, men han klarade sig bra. Mm. Men du slogs inte mycket. Nej. Du ställde upp, men du var sällan... Ja, men jag behövde inte slås heller där borta. Eller behövde, man fick väl markera, ibland så hamnade man ibland var det sådana här brawls. Och då var ju båda lagen, då hade man ingen chans, det var bara att köra på. Men sen i början på 70-talet, 74-75, då sa de ju åt mig att jag fick inte slåss. Nej. För då försökte de provocera mig att få mig i utvisningsbåse. Ja. Och liksom sitta där 5 minuter, de ville ju ha mig på isen. Ja. Du skriver ju i den här boken om Dirty Philadelphia med Dave Schultz. De hängde ju tydligen ut över sargkanten och hotade med att mörda dig varenda gång du passerade. Ja, men var det en tekning bredvid deras som bara hängde? Vad sa de då? Från allting slå ihjäl en till, liksom om jag rörde pucken skulle de slå av armarna. Ja, det fanns allting. Det fanns allting och då bara hängde. Men så var ju hela hallen.
På Spektrum. Ja, på Spektrum. På uppvärmningen, det fanns ju ingen, nu finns det ju höga plexiglas. Ja, men då fanns det ju bara så här kanske. Uh-huh. Och då stod man för nära det. Då var de ju slet in och skulle slå på en så här. Alla. De var helt sjukt alltså. Ja, jag var sjukt. Så man stod en sån här bit ifrån. Det gällde alla. Det var inte bara mig. De var helt tokiga. Ja. Men det var desto roligare var det att spela hockey. Ja. Men du kom inte du i slagsmål med Dave Schultz? Ja. Slaktaren, som man skulle akta sig för. Ja, slaktaren, det har inte jag hört. Du kallas han inte för det? The Butcher. Ja, men det kanske han gjorde. Ja. Ja. Nej, men det var väl, jag spelade hemma lördag första seriematchen. Då. Och så andra spelade vi i Philadelphia. Ja. Och så hamnade vi, och jag visste inte vem det var. Nej. Som tur var kanske. Så hamnade i hörnet, ena hörnet, jag tror jag tacklade upp honom där. Smällde på honom, och så slog han tillbaka till mig, och så var vi väg upp till blålinjen. Han slog tillbaka till mig, jag slog tillbaka, och så slängde vi handskarna. Och jag höll väl i på livet, tänkte jag säga. Det var ju första slagsmålet jag hade. Men jag klarade mig bra, han fick inte in ett slag. Blev du avstängd? Va? Blev du avstängd? Nej. Men det var bara 5 minuter. Jaha, okej. Okay. Ja, och sen kom jag in i omklädningsrummet och då bara, wow, what a good boy, yeah, you were. Du ställde upp alltså, då gillade det. Så frågade de, vet du vilken det var? Nej, jag har inte en aning. Ja, bra så. Alltså. Tuppaste killen är den här. Liksom. Ja, han hade rykt att vara det. Ja. Fan. Slags käpp. Jag tror Stig sitter och längtar efter att få ta en kubbning med Dave Schultz. Nej, slipper man säga det då. Yes. Nej, men de var ju duktiga att slåss. De visste ju hur man ska göra, så det var inte... Men alltså, ni hade ju ett rykte, inte ni, men svenskar hade ett rykte, Swedish Chicken, och ni skulle testas. Jo, men det var för att vi har ju aldrig fått lära oss att slåss i Sverige. Nej. Ja, men innan jag åkte också så det var jag avstängd, för då slog jag ju ner i Finlundström. Och då var jag sänkt 2 matcher. Aha, och då hade jag inte slängt handskarna ens. Och fick skäll. Och fick skäll av dig. Och skällde du ut honom då? Ja, nej, men det var väl lite väl vårdslöst, tyckte väl jag då. Jo, men det är så jävla konstigt det kan bli liksom. Ja, det var väl några episoder inne. Spontan reaktion egentligen, så det var väl inte så jävla konstigt. Nej, men det var faktiskt, det här tycker jag är så roligt att berätta. För att ute på plan. När jag slog av, då hade jag en klubba och då var det lite tumult, vi slogs lite grann. Och så fick jag matchstraff och gick ut och kom ut och då var ju, vad heter det, omklädningsrummet utanför. Då gick man, var inte in i hallen, så man går en bit. Och då började jag slamra i dörren, för då skulle de komma ut och lyncha mig då, för att jag slog ner för Inlundström då. Så han ju precis in genom dörren i omklädningsrummet och höll för där. Och då var det bara någon minut kvar av matchen, eller hur? Sen kom ni in då. Och sen var de så mycket med det, men sen när vi skulle gå ut, då stod ju alla kvar där, Timrå. Skulle ju slå ihjäl mig då, för att jag slog in i Finland, så boy, hur mycket folk som... Så där hade de en rad med poliser som gick ut i bussen så här. Och Sigge stod kvar där, jag var ju nästan sist. Så jag går ut med den, så det är lugnt, så jag går ut med den. Så vi såg dem bara skrek, de skulle ta igen. Så gick vi igenom, så gick jättebra genom polisen, hände ju ingenting, kom in i bussen. Och sen när vi satt oss ner där, då skällde han ut mig. Och då fick han sån utskällning, så vad fan håller du på med, din jävla idiot? Det blir avstängd. Ja, så det var... Skällde du ofta på då? Nej, det var väl lite mer att man var väl själv lite skärrad över situationen. Först och främst så var det ju att avstängning. Det var vi ju inte van vid för det första. Nej. Jag menar, man visste att Börje var viktig för laget. Ja. Men en rolig grej i det här var, det är ju att det här har fått höra i efterhand, för vi var ju inne i omklädningsrummet. Men Lennart Jansson, vår kassör, hade stått eller kommit efter laget in mot den här dörren då. Och då står de där ute och ska in och gapar och skriker och skulle på Börje. Och då säger Jansson, öppna dörren, säger, ja men kom in, ni får gärna komma in. Kom in allihop och sköt dem på. Han sitter och väntar på er och ingen kom. Då. Så Jansson tyckte det var himla roligt och det var ju riktigt bra. Ingen kom. Ingen vågar in till oss. Hörrni brorsen, ni har kubbats en gång mot varandra också. Har jag fått berätta, kanske till flera gånger. Det var ju så att Brynäs hårdaste matcher på den tiden, det var ju när man spelade på fredagsträningarna. Vi spelade match mot varandra, va? Och då lärde vi något tillfälle ha varit en riktig kubbning när matchen var slut i bäddan. De andra Brynäs-ledarna gick in och ni fortsatte. Ja, det var så, men jag kommer inte ihåg det. Du kommer ihåg mer av det. Ja, men det var så här, va? Att tidigare hade vi ju spelat i samma formation, va? Och sen helt plötsligt så särade de på mig och Börje. Gjorde de inte det, Tommy Sandlin? Gjorde de inte det bara för de här vita svarta lagen? Ja, jag tror att det var sånt här. Vi hamnade i olika lag i alla fall, va? Och det var ju då naturligtvis att jag tyckte att Börje gick för hårt fram på någon av våra spelare, och så var det ju tvärt emot.
Till slut så var det munhuggning och sen till slut så låg vi på isen där och dökade. Och jag vet att Tord kom ut och frågade om vi skulle sluta, men då vände vi oss mot honom också, tror jag. Han fick en omgång han också. Han ruskade på huvud och gick in. Jo. Han lät att svara. Ja, det gick, kom väl oss in i alla fall. Ja. Men jag vet inte om vi hade någon fläskklubb var eller hur. Och, nej, det var roliga var väl att det var väl fotbollsmatch. Jo, det var fotbollsmatch dagen efter och då var vi och tittade på Brynäs då och vi satt ju på läktaren där och sa inte hej till varann, inte förrän vi gick ut från matchen och så tänkte jag, men det var väl då jävligt löjligt det. Så jag vände mig om när det hade gått en 50 meter så vände jag mig på och tittade och Börje gjorde likadant och så, ja, då morsade vi på. Var det väl glömt? Var det över då? Ja, ja. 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 Vi satt ju bredvid varandra så här i omklädningsrummet ja. Också. Så vi fick vara själv av det ibland, men det var rätt så snäll. Ja. Jag var med omtanke. Det finns en underbar liten historia om Börje när han kommer ner till Brynäs. Blå grottan känner du till? Nej, jag har aldrig hört talas om. Jag ska säga att det är alltså en restaurang och nattklubb i Gävle. Mm. Och där var du några gånger. Ja. Och sen så ska tydligen Brynäs fira någonting. Mm. Så de beställer bord hela dagen ska komma dit. Och du kom först och satte det där. Och då kommer en hovmästare. Stämmer inte det? Nej, det var väl så att vi vann ju SM-guld. Ja, det gjorde ni ofta. Ja. Det var väl andra SM-guld. Eller 72 måste det vara. Ja. Och då skulle vi efter festen där nere på. Längst in där på Blågrottan. Och jag hade väl varit några gånger där naturligtvis. Så när jag kom då så kom jag in och skulle gå in dit in. Och det var ju lite avstängt då för oss då. Och så sa den här killen som du... jag skulle gå in. Nej, du får inte gå in här. Jag ska ju det. Och då satt Tommy Sandlin och andra där. Jo, men jag är med Brynäs. Jag är legal nu. Och då höll de på att garva ihjäl sig där borta. Ja, men det är säkert. Fråga dem, sa han. Så sa han, det är sant. Fan, du som är här var den där kvällen, sa han. Och då var det bara att dra i lite grann. Lirar du Brynäs? Ja, det var fjärkligt. Och då var de på att skratta ihjäl sig i bordet. Jag började de tyckte. Och då är Tommy satt i den med några till. Jag vet inte om jag satt i den. Var väl hemma. Hörrni pojkar. Nej, men hela laget. Du var väl med? Ja. Nej, men det var väl så här va, att när bussen kom in till stan, då hoppade Börje med sina ungkarlar av bussen och jag fick packa upp trunkarna. Oj, det du. Och gå hem till fru. Ja. Nej, vad roligt. Tommy gillar inte det där. Tommy satt ju längst fram i bussen. Sandliner. Ja. Nej, men vi hoppar här, sa vi. Vi går här, för vi har fixat så att de tar hand om trunkarna. Han förstod ju vad han skulle. Han sa inte ifrån då? Nej. Vi hade väl gått hit ändå, men det är ingen roll. Ja. Alltså. Det var bättre, det kom hem tidigare. Vi måste ju snacka skador. Du har sagt att du spelade med feber och hjärnskakning. Och du har råkat ut för en ögonskada så att du höll på att bli blind. Och du har fått ena ansiktshalvan avskuren. Jag undrar om inte vi ska ha någon ganska läskig bild på det. Där är du inte för vacker. Mm. Och det är 300 stygn sägs det att kirurgen använde för att få ordning på ditt ansikte. Ja, det var han som sa det. Att det var så mycket, det var en sån här plastik. Jag hade ju tur nu. För att det var doktorn där som var en plastikkirurg. Som var doktor för Detroit. Det var ju Detroit det hände. Mm. Så han följde med mig hela vägen in där. Och men det var ju mycket, de sydde verkligen mycket inne. Så han gjorde mycket, mycket små. Man kan säga, se här också. I vanliga fall så alltså fick man ett jack så här så skickar de i 3-4 stygn. Mm. Men här så du ser, det är ju hur många stygn som helst utvändigt. Och sen är det invändigt hela vägen. Att när han trampade om mig va, så... Vek mitt huvud, då var det ungefär som en skärning. Han trampade med skridskoskenan rakt över? Ja, han ramlade bak. Han var knuffad av min kompis. Mm. Och så då trampade han mig och så då for väl skenan så här så han skalade av ungefär som en osthyvel. Då. Så det var ju mycket så de... Hur många stygn har du sytt totalt? Har du räknat på det? Jag brukar ljuga lite grann, 600-700. Men ljuger du då? Men det var mycket stygn. Man har mycket stygn runt ögonen överallt. Så. Ja. Och du hade ont överallt när du lirade? Så farligt. Du har sagt det en gång, vet jag, att det värkte hela kroppen. Jo, men det är klart, men det var ju mycket, egentligen stygnen var inte så farlig. Det var ju mer de här, jag täckte mycket skott och grejer. Ja, så man fick, liksom, man hade ju så mycket märken överallt på delar som man inte hade någon skydd. Va? Nej.
Det fanns inte så mycket skydd på den tiden. Nej, jag ville inte ha mycket skydd heller. Alltså, nej. Nej, men jag fick man ett slagskott på magen, det var ju inte så farligt. Nej. Då hade man ju bara räfflarna efter pucken där, så det var inget farligt. Ja. Börje, var det inte någonting med ögat som de fick trycka in som är på att ramla ut eller vad var det? Nej, men det var jag själv. Jag, när jag fick klubban i ögat och så när jag ramlade ner så kände jag att det blir som tryck när man får bara. Så jag trodde ögat hängde utanför. Va? Så jag liksom bara, jaha, det är kvar i alla fall kände jag. Och sen när jag slog av näsbenen och alltihop där så... Nej, jo, men det kändes som så liksom. Det känns jäkla, speciellt när man får en klubba i ögonen. Det är inte det. Du, det var en Toronto-supporter som erbjöd sig att donera sitt öga till dig utifall att du skulle bli blind. Stämmer det? Ja, men, ja, men jag så tokig är de med liksom, Toronto-fansen. De ja, det är väl inte tokigt, patriotisk. Det är väl ganska vackert. Jag tror jag fick, jag var inne på sjukhuset för en vecka där. Ja. Och då hade jag skydd för båda ögonen. Jag tror jag kom tillbaka med en hel säck med brev. Ja. Alltså en sopsäck. Ja. Och då var det bland annat en som ville donera ögat. Men så var det. Blir du inte rörd när du märker sånt? Jo, det är nu så här så är det fantastiskt egentligen. Men dåligt, man är helt hetluft. Liksom, man tycker liksom, man är lika tokig och jävla. Liksom. Mm. Eller hur? Liksom, så visst, det är fantastiskt. Liksom, ja. Är du större i Kanada än i Sverige? Ja, jag tror det faktiskt. Du tror det. Ja. The king alltså. Ja, men det blir ju lite när man kommer över dit också fast man har nu inte spelat på 15 år. Mm. Så lika, de kommer ihåg en ändå. Det är klart, de är småknattarna, de vet inte vem jag är, men de kommer ihåg och de liksom vill berätta. Det är, det är en helt annan mentalitet här. Här är vi mer lite blyga. Återhållsamma. Ja, lite blyga. Mm. Där vill de verkligen säga, ja, titta. Fast de inte varit och tittat på match. De kan säga, satt för att man såg det varenda match i 10 år eller 17 år. Stig, du har aldrig varit så skadad va? Jag har inte blivit skuren på det där viset. Jag har väl antagligen hunnit skydda mig. Av klubban uppe. Nej, men du kastar ju också blockera skott. Jo, men det hör över till backens jobb det egentligen. Så att, det måste man göra. Men... Nej, men med ansiktet har jag nog haft faktiskt ganska tur. För jag har ju klarat alla tänder, konstigt nog. Du har gjort det? Ja. Men korsband, ena knä och så vidare. Det, alltså, det blir ju naturligtvis. Axlarna har ju varit bägge två. Men du, alltså det här med uppskattningen där borta, den kan du ju inte klaga på, Börje, som vi konstaterar. Du är invald som enda svensk i Hall of Fame, ishockeyns Hall of Fame. Din tröja 21 hänger väl i nya arenan också i taket. Mm. Och du blev invald i århundradets lag, alltså 20:e århundradets lag. Jag tror vi har bild på de här. Här i början när han får den här tröjan på. Ja, det är en trikronotröja. Och här är det alltså målvakt i Tretjak, Fetisov, Börje, backar. Och sen har vi då Makarov, Gretzky, Charlam. Vilket gäng! Ja, fantastiskt. Ja, men jag tycker det var helt otroligt. Och sen... Jag menar, det här är århundrades liksom, på 100 år och så fick man vara med i det här laget. Det var ju, det hajar man inte själv riktigt hur man kunde hamna där egentligen. Det är stort stig. Ja, det är ärofullt, verkligen. Ja, det är fint. Ja, bevis på uppskattning finns ju mycket. Jag läste Mats Wennerholm, hon skrev i Aftonbladet för något eller några år sedan när han var med i Toronto. En brandbil var på att köra mot riktningen på gatan. En buss stannade och blockerade en hel korsning. Ja, jag tror bussen var mest, liksom, det hajade de inte. Det kom en, vi träffades inne på hotell och så gick vi ut och skulle ta några bilder ute och då var jag med också. Mm. Alltså, så vi stod där och bara snackade och så helt plötsligt kom... Jag såg inte när bussen stannade, men han stannade mitt i korsningen. Ja. Och liksom bara sprang ut. Och jag såg inte, men så kom han fram, kan vara autografen? Och killarna, eller vad heter han, reportern då? Vad heter han? Mats Wennerholm. Ja, han sa, men vänta, var det du som körde bussen? Jo, så var det. Men han såg ju mitt i korsningen. Nej, men det gör ju ingenting, någon kan vänta, så. Och vi skrev bara garmar då. Och så sprang han tillbaka och så körde han vidare. Det var ingen som sa någonting där. Har de blockerat någon gata i Gävle för dig? Nej, det gör man inte i Gävle. Det gör man inte i Gävle. Du är nog allvarligare, Börje. Du erkände att du tagit kokain här för ett antal år sedan. Och det står du för än idag. Ja. Var det allmänt i NHL? Nej, det hände ju liksom. Det hände, det vet jag att det var fler som gjorde det. Ja. Men det gjorde man ju aldrig. Det var ju på fritiden som det hände. Ja. Det var lite... Det hände lite överallt. Liksom. Det från advokater till alla. Det var liksom allmänt ungefär som röka marijuana. De det var det, Så det var bara sånt som man provade och på. Och då ringde Stig och skällde ut dig?
Nej, han ringde och frågade vad det var frågan om. Ja. Men det var på grund av... Vad var det? Nej, det var VM eller något sånt? Eller? Ja, vi var på VM i... Vad var det, 87? Ja, 87, det var Borken som var tränare. Ja, Borken var tränare. Och då var jag på VM och fick höra det här. Det var första gången jag fick höra det. Och då, så fort jag kom åt en telefon där i alla fall, då så fick jag kontakt med det och frågade vad fasen det var frågan om. Sen var det väl tyst ända till sommar tills du kom hem. Och då hade vi hade en diskussion hemma. Ja. Vi satt ute på altan hos mig och pratade om det här. Vad sa du åt honom, Stig? Nej, men det var väl mer att man... Man vart ju ängslig naturligtvis, det får jag lov att säga. För jag visste ju inte vad fasen det handlade om och i vilken omfattning och allting sånt här. Så att man vart ju... Ja, jag menar... Det är ju bara konstatera att det är folk som håller på med sånt här. Lite höller om buller. Jag vart ju ängslig. Men tur var så fick jag ju faktiskt sådana besked utav Börje att det inte var något allvarligt. Utan... Men det går, nej, men det går men inte. Men alltså ängslan fanns ju där, helt klart. Det går inte att hålla på med sånt här om man ska spela. Ni orkar ni överhuvudtaget med dessa resor över hela kontinenten, 3-4 matcher i veckan och sedan kokain och alkohol? Hur nej, men kokain och sånt där, det fanns inte sådär som man tror. Liksom, utan det fanns men alkohol där fanns? Va? Alkohol fanns? Ja, gud ja. Jo, men mentaliteten när man kom dit bort, det var ungefär som om man säger efter första träningen. Då sa kapten, alla jobbar ut. Och det var inte så att man... vill gå hem? Nej, alla skulle ut. Och då drack på en bar alltså då? Ja, på en bar, alltså efter träningen till exempel. Så var det. Och då skulle man ut, då skulle hela laget ut. Och då hade man inte chansen med mig. Och Inge till exempel, som aldrig drack, Inge Hammarsson, han var ju tvungen också att dricka igen. Liksom, hur klarade han det? Ja, och då var det liksom, ibland så var det upp till 10 öl. Innan man kom hem då slämtade han sig. Och det var på eftermiddagen bara. Men det var en del i det hela. Kulturen? Ja, sen spelar man så mycket matcher där borta också. Så här, man, borta match till exempel, skulle man gå direkt in i hotellet, liksom, det blir samma sak, buss, hotell, flyg, liksom, det blir en jäkla... Så ibland så var det att man måste nästan bedöva liksom, lite grann så man kunde koppla av och komma tillbaka. Kunde leva vidare. Ja. Stig, var det samma alkoholkultur i den svenska ishågen på den tiden? Nej, men det... Först och främst så får inte missförstås det där heller det du säger, för att jag menar det där är ju inte varenda träning och det är inte varje match, utan det kan tänkas att det blir någon gång i månaden eller som man gör det här laget, ska jag säga, köret då. Men för att tala om Sverige då så kan jag säga att då hörde man väl talas om att det fanns lag som, alltså att det var mycket festa. Jag kom ju till Gävle 68 och jag får väl lov att säga att jag tyckte att det jag fick höra att andra lag hade hållit på och gjort med festandet, det fanns inte i Brynäs på det sättet. Jag tror att ambitionen i Brynäs växte efterhand under de där åren där det inte fanns plats för det här hela tiden. Alltså, det var mer seriöst än så. Tiden går, pojkar. Vi skulle kunna sitta här ett par dygn. Alltså, men nu är det slut. Är det slut? Underbart. Tack för att ni kom. Okay, jag fick tjata lite på det. Och så,